grundförutsättningen för att den här resan skulle bli av, Gustav, det var att du inte skulle prata om fotboll. Älskling, du ska få se. Jag kommer att överraska dig på den här resan. Är det ni som är Svenssons? Ja, det stämmer. Ta till i alla fall. Jag ska inte titta på fotboll. Hej, Tommy. Inte tänka på fotboll, inte ens drömma om fotboll. Alltså, det finns inte ord att beskriva vad du har gjort för Sverige. Oj då, ett fan. Har jag rätt om jag säger att han inte var med i fotbolls-VM 74? Min fru får inte veta vem du är. Du är inte Tommy Franzén, fotbollsspelare. Jag förklarar sen. Mitt namn, Lars Runke. Konstnären? Ja. Nej men oj, vad spännande. Vi måste hitta ett sätt så jag kan se match. Jag är så glad att jag har dig trots allt. Ja, för även om du är tokig så skulle du aldrig försöka lura mig. Här. Ja. Lars. Lars Runke. Va? Du är konstig. Ja, rolig heter det. Jag tycker du är beundransvärd. Jo, jag förstår hur du tänker. Modig, stark. Lena. Nej, nej, Gustav, du får inte göra sådär. Och så tvingar du mig att ljuga för din fru. Och nu ska vi kidnappa en konstnär här också. Ja, visst är jag rolig att vara med. Vem är du? Konstnär. Det som är sorgligt måste få vara sorgligt. Gud, jag frågar ärligt. Varför?